Det är Linnea Axelsson som är konstpedagog vid Akvarellmuseet i Skärhamn som kommer att berätta om plastpostens gåta. Varsågod. Tack, och tack för att jag får vara med. Jag tänkte berätta då om vad vi gjorde nu i somras. Och det här är ju helt och hållet faktiskt en idé som kom från mig. Vi hade helt stängt under våren under några månader. Och sen så när vi skulle öppna sommarutställningen så var det ju fortfarande en hel del restriktioner och sådär. Så då funderade jag på hur konstpedagogiken kommer in ihop med utställningen när vi inte har några guidade visningar. Tidigare har vi haft en upptäckarväska för utlån och sådär. Och jag läste också en bok om digitalt berättande någon gång i februari-mars. Så jag började spåna på hur kan jag hitta på en liksom spännande berättelse för barn, unga eller familjer som besöker museet. Och då är det då jag som har liksom spånat fram den här idén kring flaskpostens gåta. Och sommarutställningen då här på Nordiska Akvarellmuseet var Hundertwasser, en konstnär. Och jag hittade på en backstory som är så här. Hjälp hunden och katten att lösa flaskpostens gåta. En vacker regnig dag seglade konstnären Hundertwasser in och lade till med sin segelbåt Regentag i Skärhamns gästhamn. Hans båda husdjur som var med ombord, en hund och en katt, hoppade i land och gav sig ut på upptäcksfärd i södra hamnen. Vid bryggan utanför Nordiska Akvarellmuseet fick de syn på något som låg och guppade i vattnet. En flaskpost. Tillsammans hjälptes de åt att fiska upp den ur vattnet. Och när de läste brevet blev de mycket nyfikna. Finns det en gömd skatt? En hemlighet? Och genast började de leta efter ledtrådar. Och idén till det här fick jag då från när jag tittade på en dokumentärfilm om Hundertwasser och hans skepp Regentag. För han köpte en segelbåt och gjorde om den och seglade runt med den. Och med ombord på den här segelbåten så hade han också två husdjur, en hund och en katt. Och i dokumentären så beskriver han också hur svart är den vackraste färgen, för att där finns liksom alla färger och hans konst är otroligt färgstark. Och han beskriver också hur han skulle vilja komplettera de här husdjuren med att också ha en svart korp. Och jag funderade mycket kring, men vad ska de här karaktärerna göra, vilka är de och hur är de relaterbara och sådär. Och jag tycker ändå att hund och katt har vi mycket relation till som husdjur och så. Och så funderar jag på, men vem har skickat den här flaskposten då? Vad ska det stå i den och hur gör man och vad händer? Och då spånade jag det ihop med min kollega som är medieproducent här, Christian Berglund. Och han sa att, men varför kan inte korpen ha skrivit brevet då? Och det var såklart. Så då skrev jag korpens brev. Och det är så här. Kära främling, jag har en gåta och en hemlighet. En korp är klurig, kanske du vet. Som en sjörövare har jag tjuvat i många timmar. Skiffer, mina ledtrådar glimmar. Jag skimrar i regnbågens färger men är svart som en natt. Tror du att du kan hitta min skatt? Hoppas att du kan tyda mina kråkfötter. Lycka till, korpen. Och ja, här fanns det egentligen också. Jag har även brevet på engelska. Här är det en animation. Så här ser det ut vid museet. Och här kommer det en flygande korp i. Och så kommer brevet på engelska också, men jag kunde inte klicka fram det nu, ser jag här i presentationen. Men det gör inte så mycket, ni får ändå med er grejen. Men eftersom det också är ett lite poetiskt brev så hade vi en översättare som också är engelsktalande och svensktalande och lite poet eller så, som kunde hitta en bra engelsk variant på det här och tolkade det bra. Så jag tyckte nästan att brevet blev bättre på engelska i hans översättning. Men ja. Och sen så hade jag som en
Vi gjorde en karta där de olika platserna för vad är då flaskpostens gåta. Och det finns QR-koder på 6 platser runt om här i södra hamnen. Nummer 1 är museet och det är bilden som ni ser där. Där finns backstoryn med Korpens brev på svenska och engelska och en startpunkt med en QR-kod på en betongplatta. Och så har vi de 3 karaktärerna ovanför i fönstret där. Och på de här platserna så, ja, här finns också hur man gör då. Tanken är att det både är tips på vad man kan hitta på som är kopplat till utställningen så att man kan vara lite kreativ själv. Så det finns som, ja, med kreativa uppgifter där jag och min kollega Jonte presenterar olika idéer i korta filmklipp. Och på slutet av dem så kommer då Korpens ledtrådar eller diamanter eller så. Så att man kan antingen leta bara efter det och göra som skattjakten, eller så kan man välja att inspireras och vara lite kreativ och göra någonting som man, ja, så här har jag skrivit också, välj det som känns kul. Samla ledtrådar utan att skapa själv, eller skapa själv utan att samla ledtrådar, eller gör alltihop då. Och det blir som en liten promenad mellan de här QR-koderna då. Så att de var utplacerade uppe på kullen vid en parkering där det ofta parkerar husbilar över natten. Här, ute på Bockholmen, bara precis vid museet. Vid stranden, Gråskärsbadet som också är precis här då. Och gästhamnen samt, nu står jag för där, men Skärhamns frys som ligger också precis här. Och så här såg det ut om man ville testa, om man har hittat rätt ledtrådar då. Det här är Korpens olika, men alla de här är inte korrekt. Det här är en stillbild då, så jag tänker att jag ska ta mig till den här sidan och visa hur man kommer till skatten och hur skatten är också alldeles strax. Jag ska bara, ja, här klippte jag in alla texter kring vad de olika filmklippen visar. Så att det är tips på att man kan göra frottage, man kan skapa en färgstark bild, man kan bygga en koja eller skissa en ritning i sanden eller bygga, göra någonting som förändrar hur man tittar på saker. Och allting är på ett eller annat sätt kopplat till Hundertwassers tankar och konstnärskap då. Och nu tänkte jag då att jag skulle gå in på den sidan, så då vill jag dela istället, kan man se det på, nu ska vi se. Jag ska hitta rätt hemsida bara, vänta lite. Där. Så, ser ni? Vad ser ni? Ser ni flaskpostens gåta? Ni ser flaskpostens gåta, ja, precis. Yep. Det här ligger inte uppe längre, men jag tänkte ändå att om jag trycker på 2 så kommer man till en sida. Här står jag i somras då och berättar om hur man gör frottage. Så ska jag bara se, här kommer det liksom. Hej, jag heter Linnea. Ja, vi behöver inte titta på det, men på slutet, jag tänkte också, då visar jag hur man gjorde frottage och sen på slutet så kommer Korpen med en ledtråd. Och då ska man komma ihåg den och samla på de här på de olika. Och när vi gör skattjakten här då, så har vi samlat dem så kan man testa. Och då kommer man till den här sidan som jag hade som stillbild här då. Och när jag har samlat dem då fick vi ju den här. Då drar vi ner den hit. Och sen så, om man har gått runt och hittat alla. Nu har jag fuskat så jag vet vilka det är. Och så ska vi ha den rosa också. Så kan vi se. Och
Som jag ser det så är skatten lite av en lyckokaka. Det är ett citat av Hundert Wasser som handlar om att om kreativitet, att man inte behöver resa. Och jag tyckte att det passade hela liksom, pandemikänslan eller allting som har varit sådär, att vi behöver inte liksom, resa jorden runt för att ha paradiset eller vara kreativa och ha roligt och sådär. Så att det blev liksom, har man samlat alla detta så hamnar man i den här. Ska vi se, jag ska ta bort skatten där och så ska jag tillbaka till min presentation. Då är jag tillbaka i. Så. Fram. Där var vi på skatten och hur det såg ut på de här sidorna. Och här är då lite, jag tänkte att det är lite kul apropå budget och sådär. Jag har målat och skrivit för hand och grejat med saker. Vi har köpt betongplattorna och vi har lagt arbetstid. Och sen så är det översättare till det engelska samt, vad heter det, fönstertexten. Så att det är, och Christian då som är medieproducent har också gjort den här lilla programmeringen som är, men på det stora hela in-house-produktion och min idé kan man säga. Och jag tycker att det är roligt när man får göra saker för hand också och när det är liksom lite både och. Så att jag tycker om att det var flera delar i vad man kan göra i det här. Och det kan också vara lite intressant att nämna hur många som använder det här. För det beror ju lite på hur, vilka platser som de har legat på. Så att avläsningar av de här QR-koderna var mellan 500 och 1000 stycken per plats. Men om man tittar på de som har tittat hela vägen i filmklippen så är det runt 100 personer. Så att 100 personer ungefär har genomfört hela flaskpostens gåta och liksom samlat ledtrådar och sådär. Men ja, nu ska vi se. Ja, jag hade bara som en sista bild där. Men det här var ju också, på ett sätt så möjliggjordes detta av pandemin för att jag pluggade lite i våras och läste en kurs i digitalt berättande då just. Och den boken som jag läste där var så inspirerande just hur man kan tänka. Så jag tänkte vi måste använda detta och aktivera. Jag tyckte om att aktivera utomhuset och platsen. Och det passade så himla bra med liksom, ja, det ser så enkelt ut på ett sätt när det är klart, men det var väldigt mycket att fundera, vem har skickat, vad är det som man ska göra och vad är det för saker, vad ska man hitta, hur ska man greja, vilken bok, vänta, det är någon som frågar om en bok nu blir jag så här, det finns ingen bok. Det här är bara kopplat till sommarutställningen med Hundert Wasser på Nordiska Akvarellmuseet. Så det har precis liksom varit som jag läste. Ja, den boken. Ja, men nu förstår jag. Förlåt. Jag har en, det kan man inte visa när man har sån här bit. The New Digital Storytelling heter den. Creating Narratives with New Media av Brian Alexander. Och det är på massa olika sätt, både internethistoria och hur man liksom tänker kring, ja, men hur folk jobbar med just berättande. För det är ju det som man är intresserad av, tänker jag, som konstpedagog också. Att fånga upp berättelser och möten på olika sätt. Jag vet inte om jag ska bläddra tillbaka lite. Jag bara speedar på. Men men som sagt, det är väldigt mycket som är bara tid egentligen i det här projektet och idéer och så. Sen så var det ju
lite klurigt om man ska vara... ja, vi hade kort om tid så vi hann inte riktigt testa allting. Och sen så var det midsommar och då lanserade vi det och så var det igång under sommaren. Så att det var lite svårt som användare att förstå att man skulle dra de här till skatten för att nå till skatten till exempel. Men det fixade vi en liten instruktion till så det gick bra. Och sen så var vi också oroliga för hur de här betongplattorna skulle klara sig. Jag hade gjort 2 uppsättningar så att jag kunde byta ut ifall någon skulle gå sönder eller försvinna. Det första som hände första veckan var att en blev helt utsmetad och då kom jag fram till att oj, färgen jag hade använt inte klarade liksom att någon trampade runt barfota på den. Så att då fick jag spraylacka dem också och då klarade de sig mycket bättre. Och så var det en som försvann från samma plats 2 gånger. Det var den uppe vid husbilarna. Så att då fick vi liksom byta ut och så. Men i stort sett så fick de ligga kvar. Så det var också en sån här grej som man fick liksom kolla lite under sommarperioden då. Men det känns väldigt kul att ha genomfört på kort tid och med ganska lite medel och ja, den kompetensen vi har i huset. Mm. Mm. En fråga. En del av uppgifterna så ingick det att man skulle ta fram en färgstark bild eller skissa på farkosten. Mm. Samlar ni ihop de resultaten på något sätt? Nej, och det var ju ingenting som dokumenterades utan det är ju mer någonting som man kan ta med. Du måste ju inte göra det på plats heller. Du kan ju göra det hemma eller när som. Ja, bara att få tips på att aha, just det, jag kan göra frottage liksom, och prova på olika underlag eller bygga en koja kan man ju göra var som helst egentligen. Det är inte jättelämpligt här precis i klipporna. För det är kanske lättare att ta med sig det och göra det på stranden med en filt eller hemma eller i skogen eller sådär. Jag har en kompis som var här med sin segelbåt och sin familj som hade 2 barn med sig. De var i 8-10 års åldern och de hade inte tid att göra hela skattjakten här, men de skannade av alla QR-koderna och då låg de ju kvar i mobilen så de kunde sitta på båten sen när de var på väg någon annanstans och greja med det. Och då fick jag liksom feedback efteråt så. Och det är väl liksom det närmsta utvärdering som jag har kommit i det här. Jag har inte fått liksom hur det har tagits emot egentligen. Mm. Så. Mm. Men känslan låter god. Ja, men det känns roligt också just det här att koppla ihop platsen, hamnen här med ett konstnärskap som inte, det här är ju en konstnär som inte lever längre. Och den här båten har, vad jag vet, aldrig varit här. Utan det är ju liksom, ja, bara fri fantasi kring det, men att koppla ihop liksom ja, men djuren och sen så just ett mysterium. Jag tänker det är flera idag som har varit inne på det här att skapa en brygga mellan olika tider eller liksom en portal eller någonting. Så att jag var ute efter vad kan jag ha för, vad är det de hittar? Vad är det för någon, liksom, vad ska de lösa för någonting? Vad är det, ska de bråka dem och man ska hjälpa dem att bli vänner igen? Eller vad? Alltså just det här att hitta fram till de olika delarna och hur man ska liksom greja med det. Men det var jag ganska själv i och sen så bollade jag lite med Christian och det var väldigt skönt när han kläckte att det var Korpen som skrev brevet. För att det blev så, då blev det så tydligt att ja, men det här är någon sån här sjörövarkorp eller som är liksom lite klurig. Och då blev det så mycket lättare att hitta på vad det var man skulle göra sen och att det är Korpen som har liksom, ja, hittat på det här. Mm.